Han är så lätt hänt alltså. Så där tömt han tog det precis. Yeah, men han spelar fult. Åh, han har samma vapen som jag. Älskar det vapnet, förstår inte. Yeah, landen är lite fint. Den här var ju full. Fan! Yes! Nice! Has disconnected. Ja, han kommer tillbaka. Han ska skola mot sin. Stop it! Leave me alone. Nej, jag missade! Så pistolen nu. Oj, jag trodde det var du. Ja, nej. Det är väl så kaos det här spelet. Skojar du eller? Betar dem i rumpan. Försöker! Oh my god. Varför måste du lämna på sättet? Alltså jag är genuint, jag bara hoppade av den. Jag råkade den. Ja. Why? Alltså jag trodde jag kunde göra någon så här, skjuta neråt när jag var i luften. Och så gjorde jag värsta dive-attacken rakt ner och bara dog. Oh. Han är röd. Ta honom så har du det. Fuck off! Oh, oh, oh. Det där är free alltså. Nej, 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 nej. Nej! Nej, en till. Oh my god, vad fan. Nej! Okej, okej, okej. Du leder, okej, okej. Sluta, köp. Sätta så mycket. Nej, nej. Kom igen. Nej. Vapen, ge mig vapen. Så då. Yeah. Kom igen. Nu är jag klar, nu är det bara poke honom. Du fucking fick det!